Smema är ett företag i Hillestorp som ingår i Hillex-gruppen som ägs av mig och mina bröder Håkan och Per Thulin. Smema har idag över 60 anställda och de omsätter ungefär 140 miljoner kronor. I en del av Hillex-koncernen som omsätter 300 miljoner. Och vi har då två produktionsenheter som den ena är lågserietillverkning med laserskärning, stansning, kantpress och panelbakning. Och sen har vi en enhet med automatpressar och robotmontering, med övrig montering också. Våra styrkor är att vi har både hög- och lågserieproduktion. Och en väldigt stark styrka är att vi har väldigt hög teknisk kompetens som vi då kan hjälpa våra kunder med. Innan vi investerade panelbocken så tillverkade vi i vanliga kantpressar, traditionellt vis. Vi valde en Savelini panelbockmaskin, dels för att dess korta ställtider, också för att vi kunde korta våra produktionstider, men också för att möjligheten till andra produktionsmöjligheter med dess kompetens i denna maskin. Efter att vi installerade vår panelbockmaskin för cirka ett år sedan så ser vi att våra ställtider minskar. Vi ser att vi har mer tid i produktionen. Ett exempel är en panel som vi bockar, tidigare räknat 30 timmar, idag 10 timmar med vår nya maskin. Så vi har mer tid i vår produktion och kan leverera snabbare till våra kunder. Relationen med Savarini har varit väldigt bra från första början. Professionella och samarbetsvilja med oss. Serviceavdelningen har skött sig väldigt bra, samma profession som försäljningen. Vi är jättenöjda. Smemos framtid är att vi fortsätter att växa. Vi vill växa, vi vill utvecklas och vi vill investera. Vi tror på att vi kan investera och växa i en lagom takt så att vi kan fortsätta vara lönsamma och också ha en stabil arbetsplats för våra medarbetare.